SVT sätter stopp för Pernilla Wahlgren och Christian, så mycket regler. Pernilla Wahlgren är högaktuell som programledare för SVT:s Allsång på Skansen. Men att jobba på SVT innebär en hel del regler. Nu berättar hon om den senaste incidenten när hon stoppades av TV-kanalen. Nedräkningen är i full gång inför att Pernilla Wahlgren, 55, ska ta plats på allsångscenen. Pernilla är taggad, svenska folket är taggade. I det senaste avsnittet av podden kommer Pernilla också in på hur det gick till under inspelningsdagen. Det började minst sagt med lite krångel. Igår var jag utan min telefon i 2 timmar, den blev konfiskerad, säger Pernilla och fortsätter. Jag glömde den när jag checkade in på SVT. När man går in på SVT är det väldigt viktigt att man visar legitimation eller har personalbricka. Kruxet är att de bygger om. Förut fanns det TV-huset och kontorshuset, men nu går alla in genom kontorshuset och så går man väldigt långt i långa korridorer för att komma till TV-huset. Det är vanligt att man får någon som kommer och hämtar en, och Pernilla fick en kille som kom och hämtade henne. När vi typ då äntligen var framme så ringer han vakten och säger att jag har glömt min telefon vid receptionen. Pernilla Wahlgren stoppad av SVT, fick inte ringa Christian. Då kom Pernilla på att hon mycket riktigt hade glömt sin telefon och även sin varma jacka i bilen, som Christian hade skjutsat dit henne med. Jag måste ringa Christian nu och säga att han vänder och kommer tillbaka med min varma jacka, för det kommer bli så kallt när vi ska filma utomhus hela dagen. Killen som kom och hämtade Pernilla sa då att Pernilla kunde sätta sig i sminket medan han går upp och hämtar telefonen. Men icke sa Nicke, vakten hävdade att det bara är Pernilla som får hämta ut sin telefon. Okej, det är en sådan regel där, så japp. Jag hann inte gå dit och hämta den, så ett, fick jag ju inte min varma jacka och två. Jag kunde inte ringa Christian, för jag kan inte hans nummer. Alltså man kan ju ingens nummer längre. Det är ju inte klokt, konstaterar Pernilla. När Pernilla väl var klar i sminket så gick hon till receptionen för att hämta sin telefon, och då höll det återigen på att gå ut för. Vakten begärde nämligen att se hennes legitimation för att få hämta ut sin telefon, men som tur var hade Pernilla sin plånbok på sig. Alltså det är så mycket regler, va? Men jag hade mitt lägg så jag fick ut min telefon, så ingen fara skedd, säger Pernilla och fortsätter skämtsamt. Men ja, 2 timmar utan min iPhone, jag var helt skakig i kroppen.